Hej Jonas, det är Stefan här. Jag tänkte bara tipsa om det att när du tittar i Capture One i miniatyrvisaren så kan du ju se att du har ett område runt bilden här i kanten. Så är det ett område som är större än vad du faktiskt ser i den stora vyn här. Och det är ju helt enkelt beroende på att objektivkorrigeringen beskär bilden när den rättar ut linjer. Och då går jag in på linsen här. Den här linssymbolen. Och här ser man då att förvrängningen är korrigerad med 100%. Det innebär alltså att Capture One har en objektivprofil för kameran och den här kombinationen med objektiv. Och då har de gjort en korrigering av perspektivfel på 100% som de då tycker är rätt helt enkelt. Och ett sätt att göra manuellt på en bild är ju att helt enkelt dra ner reglaget och till noll och helt enkelt få tillbaka hela bilden. Och i det här fallet då så ser man ju att här fick man ju tillbaka skon då till exempel. Den var ju bortklippt tidigare då. Och man kan ju också justera lite grann naturligtvis om man nu vill. Men jag brukar köra det, antingen kör det på eller så har jag helt enkelt har det av. Det är ju lite olika beroende på vilket objektiv jag använder faktiskt. Sedan har man ju på alla menyer, oavsett vad det är för verktygsflik, så har man ju ett litet område här uppe med flera små ikoner. Och de här ikonerna, de är viktiga att ha koll på, tycker jag. Och de här tre små punkterna till exempel, betyder ju fler val i de flesta menysystem, oavsett om det är Microsoft-program eller vad det är. Och klickar vi på tre punkter här så kan vi välja att ta bort verktyget och vi kan välja att stänga av standard objektivkorrektion. Så, och det är det här som du söker. Om du får det på alla dina bilder, att bilderna blir beskurna, då kanske du vill välja att helt enkelt stänga av standard bildkorrektion så att det aldrig används som default och sedan lägger du på det per bild istället så som du vill ha det. Det finns olika filosofier om det. Men så går det till i alla fall. Hoppas det var till någon hjälp.